Tja! Och välkommen till den här vloggen. Idag, precis nu, ska vi faktiskt ta och åka go-kart i den här vloggen också. Så, sen ska vi till kusinerna i den här vloggen också. Cringe! Men ja, så blir det i alla fall. Helt enkelt. Sådär då, nu har jag kommit fram hit där vi ska åka go-kart då. I alla fall det ska bli riktigt, riktigt nice. Ska jag kolla om jag har blivit bättre. Sådär då, nu har vi åkt go-kart och det var verkligen jätteroligt. I alla fall nu ska jag åka och åka kusinerna så här. Sådär då vloggen, nu kommer vi precis ner till kusinerna. Så ja, men snart ska vi gå ner och bara lite grann så det blir riktigt nice. Kanske tar man kameran ner, jag vet inte. Men ja, vi får se hur det blir helt enkelt. Kanske jag ser en snygg bild va? Nej, men ja. I alla fall, vi har vad vi ska göra. Okej, då vloggen. Nu ska vi faktiskt ta och gå ner till stranden så ni får helt enkelt följa med. Då är vi väl i. Vi är på väg ner till stranden och ett bada. Nice, nice, nice. Sådär, då har kommit hem nu från havet. Så det är för nice alltså. I alla fall, ja, sen ska vi äta, men ja. Nu får vi se vad vi ska ta på. Va? Jag har en jättebra fråga till dig. Mm. Visst är jag snygg? Inte en fråga, men väldigt sant. Det är ju sant, eller hur? Mm. Jag är extremt snygg. Nu va? Vill du få en shoutout? Nej. Okay. Kommer du ihåg när jag gav dig shoutout så du fick inga prenumeranter ändå? Nu är jag... Jaha, vill du få en shoutout, Isak? Man får 10 minuter på sig att ladda ner Tinder och göra ett konto på Tinder. Och så får man shoutout. Jag är rätt säker på att det är olagligt. Sådär då, nu har jag just ätit upp. Nu va? Spela med Adidas klang nu. Börja om från början. Kör från början. Nu ska jag spela med barnen jag gjort. Jag kommer inte ihåg hur den går. Alltså det var länge sedan jag kom. Vad är det här? Någonting sådär. Det är nästan ett år sedan som jag gjorde den. Alltså det... Men i garageband. Oj, det där! Ja, och jag har inte kvar den filen för att vi måste lämna in vår iPad för att vi ska få datorer nästa år. Sekt. Precis. Rullar ner från gatan där jag bor. På mig har jag mina Adidas skor. Finkar åt och adjö av min mor. För denna låten kommer att göra mig stor. 300 visningar på bara 3 dagar. Det är alltså lika med 100 per dag. Bra på matte, ja det är jag. Rose i jämförelse är han svag. Mitt självförtroende är väldigt hög. Edlös YouTube-kanal än din hög. Varenda lås som de släppte sög. Ey, Adidas gang, Adidas gang, Adidas gang, Adidas gang. Andra låten kommer tillbaka som en boomerang. Denna låten kommer i större chock än Big Bang.
Alla som hatar rostar vi i en frying pan. Rullar ner från gatan där jag bor. På mig har jag mina Adidas skor. Sådär då, nu blir det fika bara till mig. Ja, jag berättade just att det blev fika bara för mig. Med lite kaffe. Uff, kaffe äckligt. Det kan jag dra på vloggen till, kaffe äckligt. Utropstecken, utropstecken. Bra, bra clickbait. Okay, nu ska vi ta och spela Mario Kart så det blir nice. Jag kommer slakta dig. Eller så kommer jag slakta dig. Jag tycker det är fusk. Jag kommer slakta han alltså, jag lovar. Prenumerera på min YouTube-kanal. Benjoa och Benjoa. Nej, man ska bara prenumerera på min kanal. Men okej, det kan en kanal få bli länk. Vi får se hur det hela går. Jag spelar inte Mario Kart alls. Det kanske är så att du... Jag har typ aldrig spelat det. Vi ska faktiskt ta och åka hem nu. I alla fall, ja. Det var jättekul att spela Mario Kart. Men nu ska vi ta och åka hem. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town.